Kör det Johan! Kör Mattias! Ligger du på? Vad går det Mattias? Vad går det? Inte peta, gå in och slå nu, går in! Bra! Bra ja! Bra! Han är nu på det! Ja. Passa för knäna Mattias! Snyggt, snyggt, snyggt! Fortsätt så! Bra Mattias! Det är bra! Kom igen, bra! Kom igen, bra! Akta knäna! Akta knäna med Mattias! Mattias! Där ja! Gå in djupt nu! Hoppla! Det är djupt! Fortsätt!